här matchen och nu också med en full träff för Timrå. Och Per Svenssons pass. Omman utav Andersson. Här läge för Lodin. Bra skridskåkare, det vet vi. Och Lodin! Åh, oh, skickligt han gör det! Viktor Lodin reducerar till 1-3. Timrå ställer upp och Lodin avlossar i mål! Karlsson returen och den sitter från Viktor Lodin. Lodin är fri, Lodin och 1-0 Timrå!